12. I koordinatsystemet visas tre rätta linjer. Linjerna är grafer till funktionerna f av x, g av x och h av x. Här är begränsningarna. Då är det krav f av 0, alltså när x är 0, är större än f av g av 0. Så den där är störst. G av 0 är nästa. Och den sista vi ska göra h av 0. Ska vi titta när g av x. Nej, f av x är lika med g av x. Alltså de träffas där. Och vilken x är det? Men om ni räknar med er en bok. Det är, inte så, det är lite svårt att se för min. Men det ska vara 3. Minus 3 menade jag. Så a är lika med x är lika med minus 3. Okej. Okay. I b då. I b skulle vi titta f av 100 och h av 100. Så vi måste se till att vi har k och m. Om jag tar den där punkten och den där punkten så ser jag att jag gick i vänster till höger menade jag 5 steg och sen 2 steg neråt. Det betyder mitt k är lika med negativ 2 femtedelar. Så vi ska använda den här punkten för att räkna m. Så 1 är lika med, kom ihåg att vi har y är lika med kx plus m. Så har vi negativ 2 femtedelar multiplicerar med 2. Så ser ni där att det är 2 där. Plus m. Den här blir 4 femtedelar. Negativ alltså. Negativ 4 femtedelar. Plus m. Sen vi har plus 4 femtedelar där. Plus 4 femtedelar där. Så får vi att m är lika med 9 femtedelar. 1,8 egentligen. Så vill ni skriva den i den här formen. F av x är lika med negativ 0,4 om ni vill skriva plus 1,8. Och då kan vi räkna f av 100 genom att sätta in 100 där. Så har vi 40 plus 1,8. Det måste vara 40, nej, 40 minus 1,8. Negativ blir det. Så har vi negativ 40 plus 1,8. Så har vi negativ 38, vi ska bara sätta bort den. Negativ. Aj. H av x är lättare att se. Här är h av x. Så börjar man med 1, 2, 3. Negativ 3 har ni. Och sen varje steg till höger så har vi 2. Steg uppåt så det är k är 2. Så har vi 2x minus 3. Så har vi h av 100 då. Lika med 200 minus 3. 197. Så f av 100. Nej. Plus h av 100 är lika med 197 minus 197 minus 38,2. Så har vi 197 minus 38,2 lika med 158,8. Det här är eran B. Och C
Så f av x plus g av x plus h av x är lika med 0. Det är en ekvation. Kanske jag ska göra det på andra sidan, sidan då. G av x, den går genom origo. Och sen det varje steg till höger och det blir, den faller 1. Så det måste vara negativ x då. Och vårt uppdrag är att de ska vara sin då. F av x plus g av x plus h av x är lika med 0. Så skriver vi alla negativ 0,4 x plus 1,8 plus g av x 2x minus 3 minus x. Oj, det här är g av x då. Är minus x. Och h av x är 2x minus 3. Jag förvandlade mig igen. Och då tar jag alla x nu då. Så har jag negativ 1,4 plus 2x, det är 0 och minus x där. Så har jag 0,6x. Och den här blir 1,2. Negativ 1,2. Så har jag minus 1,2. Är lika med 0. Så 0,6. X plus 1,2 där då. Plus 1,2. Så är jag är lika med, förlåt, det är lite krångligt, 1,2. Och då dividerar man med 0,6. 0,6. Så är vi x är lika med. Det måste vara 2 där. X är lika med 2. So.